ni kommer när det händer liksom. Hej Anton och Sara. Hej. Vad har hänt? Ja, det är trubbel här va? Jag vet inte, liften har fastnat. Vi har tre flaggor i alla fall. Och vi klarar tre flaggor, blir det en festival? Ja, fast vi har 40 till som vi ska sätta upp så vi får se hur det går. Hur länge har ni hållit på att förbereda er för den här festivalen? Och vad har ni gjort då för någonting? Sitt. Massa flaggor. Va? Det är sitt knappar som ska göra så att det blir bra. Det gör du inte. Jag har ingenting. Är det bra, Neda? Gör du bra? Du är inte rädd. Det är nog det jag hur ser det ut där uppifrån? Det är lite smart. Men staden är fin. Är du rädd?